Kom, sätt er i mitt stora knä så ska ni höra på hur jag som antirallare fick dagarna att gå. Det är nu många år sedan, men jag minns det än så väl, hur vi rev upp en massa räls för utan något skäl. Det började i Stockholms stad när tunnelbanan kom. Se, nu ska alla spårvagnar tas bort, så sade de. Vi stod och lassade spårvägsräls i 8 timmars skift. De bussar som sen kom var mycket dyrare i drift. Vi drog igenom landet, det var jag och skånske John, och Västerbottens Kalle och så Lasse Pettersson. Men folk var inte nöjda med att järnvägen försvann, för överallt där vi drog fram så protesterade man. Ja, mycket fick vi slita, bara otack var vår lön. Vi ödelade byar och raserade miljön. Vi tvingade folk att flytta till den stad som närmast låg, och var vi än drog fram vi bara tomma gårdar såg. Ja, det var hårda tider och det kändes i vår kropp, när hela inlandsbanan vi tog i och baxa upp. Och banan mellan Kiruna och Narvik ner vi rev, så nu så får de ta och frakta järnmalmen med brev. Nu slutar jag och sjunga och nu sadlar jag min häst och rider till min järnvägsvagn, för där har jag det bäst. Där bor vi 4 gubbar, vi kan alla skryta med att vi var de som slet när Sveriges järnväg lades ner.